Jaha! Idag ska jag och Tommy besöka en Haunted House-restaurang som ligger här i Kyoto. Och vi trycker väl på push här då. Inspelning här också i det här huset. Det här ser ju faktiskt fridfullt ut och det liknar ju lite här fängelserestaurangen vi var för inte så jättelänge sedan, men vi får väl se helt enkelt. Tjejen tog ett kort på oss när vi kom in och vi skulle få det kortet sen när vi går härifrån. Ja, vad roligt. Ja, det var ju något så här läskigt kort. Jag hade några jätteroliga glasögon. Sådär, då var det dags att kolla in lite på menyn. Och jag har faktiskt tjuvbläddrat lite i den här. Så vi har faktiskt redan beställt in. Men det fanns inte jättemycket så här temagrejer på menyn. Vi hade hoppats på att det skulle vara några så här läskiga grejer på menyn. Men jag beställde in den här potatissalladen. Med en svarta änkan på. Och... Men däremot så fanns det ju lite mer när det gäller drickan. Så vi beställde in en massa dricka istället. Här har ni ju lite ett uppslag på vad man kan beställa in. Och de ser skit creepy ut. Så vi får väl se när vi får in våran dricka hur den ser ut och hur den smakar först och främst. Ja, då har vi fått in allting som vi har beställt just nu och tänkte att vi skulle blanda i ordning lite läskiga drinkar här. Först och främst så har vi fått en väldigt suspekt glas här med en liten hjärna som ligger och skvalpar. Så vi kan väl ta någonting från de här provrören och hälla i. Så får vi se vad allting smakar här. Ja, vi tar den här blåa drycken. Nej, vi tar den röda, det ser kanske ut som blod. Åh gud, det ser ut som att det är blod verkligen. Fyller vi på med lite dryck. Det är som i skolan. Och så ligger hjärnan och flyter här inne. Kanske ska ta lite smakprov på hjärnan. Smaka lite bäst. Eller smaka. Nej, nästa grej vi ska försöka oss på det. Jag ska ta en spruta. Jag antar att det här är en annan typ av drink. Och det ser inte gott ut det som är här i, men vi sprutar på här. Men gud, det ser inte alls gott ut. Det ser så här tjockt ut. Ja, vi tar allting. Så fick man, konstigt nog fick man sockervadd till det här också. Då kan man ta lite sockervadd här. Först. Det smakar grape. Både sockervadden och den här drickan smakar... vad heter det på svenska då? Vindruva smakar. Men nu tycker jag faktiskt det är dags att du får testa en drink också. Ja, det ska jag göra. Ska jag ta den här eller? Ja, den blir skitbra. Vad är det här för något?
Det ser ut som en sån här örontops. Det där är ju bröstsocker kallas det. Nej, det här är örontops som man kört in i örat på någon. Hur ser det ut drinken där då? Ja, jag vet inte. Vad ska jag göra med den här? Ska... Jag fick en liten hatt där i. Så att liten häxhatt. Den där drinken ser jättegod ut. Ja, det är en drink alltså. Jag antar att den ska smaka choklad. Så vi testar den. Ja, smakar som en boy. Ja, vad gott. Smakar precis som en boy. Jättegod. Sen så... Ja, precis. Man fick en sked med också i sugröret. Det är alltid nice. Så kan man gräva upp lite choklad så här. Mm. Mm. Supergott. Åh, oh, det är sån här choklad som knäpper i munnen. Spökhus. Och det verkar som att någonting har kommit in i huset. Okej. Okay. Vi kan hoppas att vi klarar oss här. Kolla inte bakåt nu. Nej men gud. Men gud, jag klarar inte det här. Kolla inte bakåt. Nej, jag gör inte det. Men gud, det här är så jäkligt nu. Då kommer jag dö. Nu är det 10. Vad händer då? Åh men gud! Men gud! Det måste ju vara den som blir mördad där borta! Kommer han eller? Men gud, jag vill inte! Han måste ju... Han bara glömma oss. Jag bara, han bara glömmer mig. Gud, den här tjejen som är glad på där borta. Ja, det var ju skönt och var lite lättande det där. Vilken tur vi överlevde det här. Sådär, nu har vi ätit upp allting och så nu är det bara dags att dra sig härifrån innan det händer något mer sådär hemskt. Jag är glad att jag klarade mig med livet i behåll faktiskt. Det var jätteläskigt tyckte jag. Men nu ska vi ta våra grejer och dra härifrån. Tack, thank you. Ja, då har vi kommit ut i friheten igen och så här blev faktiskt bilden som vi fick. Vi fick den utskriven till och med. Det här är bilden på mig och Tomu som typ zombies ser ut som i alla fall. Men nu ska jag skynda mig att trycka ner hissen så vi kommer ut härifrån. Ni får ha det så himla bra. Väskan ramlade. Herregud, det är någonting här, jag lovar. Ni får ha det så himla bra. Johnny! Och sleeping! Glöm inte det!